Hej, mitt namn är Nicolina Jonsson och jag är CEO för Uniqlo i Skandinavien. Vi valde att bli sponsor till Sveriges Paralympiska kommitté efter att vi hade faktiskt blivit kontaktade. Det blev ganska tydligt ganska snabbt att vi hade en gemensam värdegrund. Så ju mer vi pratade om det så insåg vi att vi har mycket att göra tillsammans. Det här partnerskapet betyder jättemycket. Den första är ju att delvis så känner man en ganska stark känsla av stolthet när man ser på tv-skärmen när atleten använder våra kläder och man ser vårt varumärke som bärs upp av helt fantastiska människor som gör fantastiska prestationer. Att faktiskt kunna bidra till att de känner sig, atleterna känner sig självsäkra i det liksom de ska utföra och bära kläder som gör att de känner sig självsäkra och att de kan göra maximal prestation med dem. Det gör oss väldigt stolta. Och där så har vi ju så mycket utbyte i det här partnerskapet. När det kommer till att skapa kläder som är mer inkluderande och kläder som passar många fler olika behov. Den andra delen i partnerskapet är just det här att vi tillsammans på en gemensam värdegrund kan bidra till samhället och ge tillbaka till samhället. Vi vill ju verkligen lyfta det vi står för som är Made for All, men också vad parasporten står för. Att vi tillsammans kan bidra till ett mer aktivt och hälsosamt och inkluderande samhälle via sport. Alltså jag tror att vi bara påbörjat det vi har börjat göra nu. Och det här har ju varit en upplärningsfas nästan för oss med de två spelen som vi har haft. Och nu skulle jag vilja säga att vi börjar känna oss lite varmare i kläden. Nu har vi lite skinn på näsan och nu vet vi vad vi ska göra. Och med det sagt så känner vi också att vi förhoppningsvis kommer kunna leverera än mer. Både mot liksom atleterna eller i det här partnerskapet. Så att jag skulle vilja säga att vi vill nog bara förhöja det vi har gjort hittills än mer i de nästkommande spelen.